Hur ser smittläget ut i Norrbotten nu? Ja, det är ju lindrigare nu än det var i mars, slutet på mars och april, så att vi har ju betydligt färre som vi hittar med smitta och framförallt som behöver vård. Och jag såg nu på morgonen så tror jag faktiskt inte sen i mars att vi har haft så få inlagda både på vårdavdelningar och på intensivvården, och det talar ju för att smittspridningen fortsätter att minska, och vi fortsätter ju också att bromsa smittspridningen, och det är nog klokt. Om man ser på vårdsituationen, du beskriver den kort, kan man säga någonting mer? Nej, förutsatt att man blir lika sjuk av covid-19 nu som man blev i mars, så talar ju det mycket för att smittspridningen för ett par veckor sedan i alla fall har varit lägre, och det gör ju att man nu lite försiktigt kan börja planera för annan vård. Va? Det är ju mycket som har fått stå tillbaka på grund av att vi har varit tvungna att lägga jättemycket resurser på just coronavården. Nu kommer sommarsemester och sånt här, och det bromsar väl också lite grann. Men förutsatt att vi fortsätter att bromsa lagom, så kommer vi nog att kunna öppna upp lite verksamheter under hösten. Om man ser till den tråkiga statistiken, har det hänt något sedan förra veckan när vi hade presskonferens? Ja, vad det gäller dödligheten så har det inte hänt jättemycket. Det som har hänt och som är nytt, det är ju att vi har ju börjat provta alla som hamnar i vården nu och alla som hamnar på sjukhus. Och det får till konsekvens att man hittar coronavirus hos lite oväntade patienter, alltså de som inte har det minsta lilla symptom och inte det minsta lilla tecken på covid-19-infektion. Och det där blir lite lurigt. Va? Vi har haft patienter som har kommit in med svår hjärtsjukdom och avlidit, och med spridd cancer och avlidit. Och i samma inläggning som har tagit coronavirusprov på dem, och det visar sig att de är som asymptomatiska bärare. Och då är det väl inte riktigt på det klara med statistiken. De har ju uppenbarligen inte dött av coronavirus utan är bara bärare, men de hamnar ändå i statistiken. Men vi har två nya avlidna precis av den typen av patienter sedan förra veckan. Så att, men då är ju frågan, ska man verkligen räkna dem som coronavirusoffer? Nej. Tror du, men man kan få en klarare bild av det här? Ja, alltså vi har ju en ganska klar bild, utan det är ju bara det hur man presenterar statistik i det där. Va? Sen är det ju den andra delen i det hela, att man i början av epidemin, då hade vi ju för dåliga möjligheter att provta patienter, och då har vi ju ett mörkertal åt andra hållet i mars. Va? Så att det är ju säkert fler i Norrbotten än de här 45 som vi nu har på i våran statistik som har avlidit utav infektionen. Men när man tittar på Socialstyrelsens överdödlighetssiffror, det låter ju makabert, men man tittar på det, så ser man ju att det är fyra veckor i mars och april där man har en överdödlighet i Norrbotten. Alltså fler döda än motsvarande veckor under fem års genomsnitt tidigare år. Och det är säkert corona, men samtidigt så är det lite grann i nivå med det vi ser varje år, det vill säga influensa, säsongsinfluensaepidemin som kommer. Att det är precis samma kategori människor. Det är de här gamla, äldre, väldigt sköra, mycket som bor inom åldringsvården och så. Så att det skördar samma offer, den här infektionen, som influensan gör. När du ändå är inne på det, kanske du kan ge en bild av hur det ser ut i Norrbotten då när det gäller det, för det har ju pratats väldigt mycket om den här problemet med att det har kommit in smitta på boenden, framförallt söderut. Men hur ser det ut i Norrbotten nu? Ja, men det är ju här på samma vis här, va? Även om det inte alls är på samma nivå som det har varit i Stockholm och i Sörmland och Östergötland och så. Så är det precis samma problematik som vi har haft här, och det är ju ett misslyckande, det har jag ju sagt under hela tiden, eller åtminstone efter de första veckorna, att oj, vi satsade för mycket resurs på
de som tar hand om covid-patienter. Vi måste skydda de som tar hand om covid-patienter och se att det inte blir smittspridning där. Egentligen så var det ju där, de som inte hade covid i äldreomsorgen, det är de vi skulle ha skyddat. Men det är klart, det är alltid lätt att vara efterklok. Va? Börjar ni få bukt med det här? Ja. Man ser ju betydligt färre fall i äldreomsorgen och man handlägger ju på ett mycket mer galant sätt nu. Så kunskapen kring handläggning utan den här typen av luftvägsinfektioner är ju mycket bättre nu i äldreomsorgen och i regionala vården också. Men framförallt det man saknade också från början var ju skyddsutrustning och så. Vi hade ju sån enorm brist på det i hela landet så att det gick ju egentligen inte. Man hade inte förutsättningarna att göra det här rätt. Det blev inga lättnader heller i Folkhälsomyndighetens rekommendationer när det gäller de äldre. Vad innebär det här? Ja, alltså det är ju givetvis tråkigt för de äldre, men samtidigt vi har ju bromsat och vi har fått ner smittspridningen. Det är mycket, mycket färre som dör, det är mycket färre som blir svårt sjuka. Och det är klart att nu måste vi börja diskutera på att lätta på bromsen så att samhället börjar kunna rulla igång igen. Va? Men man måste ju välja rätt grupper och det är ju just de som är äldre än 70 år. Det är ju de som drabbas värst och det är de som dör och det är de som vi måste skydda. Och givetvis kan vi lätta lite kanske på bromsen med typ gymnasieskolor och universitet och den typen av verksamhet. Men ska vi lätta på restriktionerna för de äldre så det är ju ett risktagande att göra det. Det är de som blir som sjukast och jag tror det vore, jag tror att tyvärr är det väl tyvärr för dem, va? Är det väl de som man ska ta bort restriktionerna på för sist, va? Är hög ålder i sig då en av de största riskfaktorerna fortfarande? Och även om det inte finns något bakomliggande problem? Ja, det är det. Absolut. Det är det som lyser ut absolut tydligast. Va? Samtidigt så när man tittar på de som har avlidit i Norrbotten i alla fall, och jag tror att det är samma i hela Sverige, så är det äldre. Det är en kraftig majoritet av dem som är över 70 år och ju äldre man blir desto svårare är det. Men många av dem har ju konkurrerande sjukdomar. Väldigt, väldigt många har demenssjukdom och förstås också många som har hjärt- och kärlsjukdomar och andra liknande åkommor. Och jag tror att det är överrepresenterat med den typen av medicinska sjukdomar också. Det är inte bara att man är gammal, men det som lyser i ögonen det är just att ju äldre man är desto större risk är det. Det här med flockimmunitet som det pratas om då, är vi i närheten av det? Jag tror att det där kommer vara ganska svårt att tolka. Jag tror att man måste använda insjuknande siffror för att kunna se hur det står till med immuniteten. För vi har ju börjat titta på serologier nu och man ser ju ganska hyfsad andel som har antikroppar. Men det är så pass lågt så att jag tvivlar lite grann på att får alla som har träffat på det här viruset antikroppar. De som kanske inte har så mycket symptom eller väldigt lindriga symptom, får de ett immunpåslag eller ett immunsvar som är så kraftigt så att antikroppar utvecklas? Jag är inte helt säker på det. Men det är ju så mycket kring coronaviruset här som vi inte kan och vet än. Så att det måste vi nog försöka analysera. Det blir ju väldigt spännande när vi får se de här 500 norrbottningarna och se om de har något serologiskt svar. Och då tror jag att man kan åtminstone lägga ytterligare en liten bit i det pusslet. Jag tror du får förklara vad serologiskt svar då betyder och insjuknande siffror kanske också. Ja, när man träffar på ett mikroorganism, ett virus eller en bakterie eller en svamp eller det kan vara allergen också. Alltså då reagerar kroppens immunförsvar på olika sätt. Men ett sätt och det vanligaste vid virus är att kroppen bildar något som heter antikroppar.
antikroppar i blodet. Då. Och antikroppar är specifikt som kan fästa på viruset eller den cell som viruset har infekterat. Och då kan immunförsvaret ta hand om den infektionen. Så har man fått antikroppar, då kan man bli något som heter immun. Och till exempel har du haft mässling när du var liten eller har du fått vaccin mot mässling, då har det bildats antikroppar och då är du skyddad mot mässling för resten av livet. Coronavirus, där är immuniteten för de andra gamla coronaviruset lite kortvarigare och lite sämre. Och vi får ju se, vi vet ju ännu inte hur det är med det nya coronaviruset, hur lång immunitet är, hur pass bra den är. Men med all sannolikhet så får du ju en immunitet när du har haft infektionen. Och det finns ju studier nu från Kina och även Italien och andra ställen där det visar sig att blir man smittad en andra gång, det kan man ju bli. Först har jag haft coronavirus och så blir jag smittad en gång till, så blir man inte alls lika sjuk om man blir sjuk överhuvudtaget. Det är inte säkert. Och dessutom är det nog också så att man inte har hittat någon som blir sjuk en andra gång som kan smitta ner någon annan. Så att det finns immunitet, absolut. Men i vilken grad och hur pass bra den är, det vet vi inte än. Vad vill du skicka med till norrbottningarna nu och en tid framöver? Alltså det är ju uthållighet, va? Det här är inte sprint och det här är inte 400 meter, inte ens 400 meter häck, utan det är ju mer maraton. Va? Att vi måste försöka hålla ut och njuta av sommaren, men med förstånd, va? Och att man försöker bibehålla det här med fysisk distansering, att man inte träffas allt för tätt, va? Så att vi får en ökad smittspridning, och också det här att man tänker på handhygienen, för det finns säkert en del utav det här med kontaktsmitta också, att är det de som har hostat virus på det där handtaget eller bänken eller så kan man få viruset på fingrarna och peta in det i ögat eller i näsan och få in det i luftvägarna. Men viktigast är nog ändå det här med distanseringen och så igen då, jag har ju sagt det här i flera veckor så man kanske börjar bli less, va? Men skydda gamlingarna, va? För det är de som drabbas hårdast och de blir jättesjuka, och det som sagt, det är ju där vi har de som dör också. Om man tittar på ute i samhället hur det ser ut, så känns det kanske lite grann som att det har blivit lite mer avslappnat när det gäller det här, om man ser på hur folk beter sig. Vad kan man göra? Nej, man kan ju inte göra någonting annat än att be till folks goda vilja, va? Och jag kanske också tycker mig se det, men samtidigt när man går på affärerna, det är lite distans i köen och sådana här saker, och det som är farligt, det är ju närkontakt och att man står väldigt nära varandra, och det ska ju egentligen stänka saliv och spott och luftvägssekret från den sjuke till den som ska smitta, så att men jag tror att de flesta har, om man tar ett steg tillbaka och kläs i huvudet och funderar, så fattar man ungefär hur det här viruset då sprider och försöker undvika de situationer. Jag tror att de flesta ändå hajar. Ja, men det gör jag så, då är jag i risk att bli smittad. Och försöker undvika det. Och liksom, ja, i någon sorts folkhälsoråd så är det ju, var ute mycket och i friska luften och liksom njut av sommaren. Men skippa de mörka krogarnas diskotek och rave-partyn.